Hej, mitt namn är Patrik Berglund. Spelade hockey i Vik i min ungdom. Nuvarande spelar jag hockey i St. Louis Blues och jag gick på Viksängsskolan. Hej, mitt namn är Mikael Backlund. Jag spelar för Calgary Flames i NHL och jag gick på Viksängsskolan. Hej, jag heter Klara Eliasson och jag spelar i Vik Standard och jag går på Viksängsskolan. Anton Müllerin, Malmö Redhawks. Jag går på Viksängsskolan. Tjena, mitt namn är Jonas Pontsson. Jag är tränare i Växjö Lakers och jag har gått på Viksängsskolan. Tjena, mitt namn är Niklas Ljunggren. Spelar i Linköping Hockey Club. Jag är 3 år på Viksängsskolan och det är en av mina bästa 3 år. Filippa Hjort här. Spelar i Vikstaden och har gått på Viksängsskolan. Jag heter Stefan Holmgren och har spelat i Vik i 10 år. Nu är jag tränare och jag har gått på Viksängsskolan. Jens heter jag och är rektor på Viksängsskolan. De här personerna, de har gått på vår skola och nu söker vi dig som har hjärtat både på isen men också i klassrummet och vill vara med och forma framtidens hockeyproffs. Vill du bli min nya hockeylärare?